försvunnen! Försvann. Ja! Hej, vilken otur! Men försvann! Kom igen, försvar! Ta bollen! Bra! Kom igen, försvar, tjejer! Men försvar, upp med händerna! Bra, Desi! Kom igen, ta tillbaka bollen! Kom igen, försvar, tjejer! Det är tur, tjejer! Bra! Det är typ. Men försvar, tjejer!
Nick jävla! Med försvar tjejen! Bra Selma! Med försvar tjejer! Bra present! Retur! Spring!
De Tibre. Bravo!